Varmt välkomna. Idag firar Finland sin 95:e självständighetsdag och vi kan se fram emot en extra spännande fest på slottet. I år har vi ett nytt värdpar med ny president och presidenthustru. Om bara några minuter börjar självständighetsdagsfesten när dörrarna till slottets rikssal slås upp. Och här ser vi mannen alltså som nu skakar hand, Pyry-Pekka Karttunen, som skapat Helsingforspaviljongen. Och här ser vi Ulla-Lena Lundberg skaka hand med presidenten. Det var alltså hon som fick Finlandiapriset helt nyligen för sin bok romanen Is om kökaprästen. Och här ser vi Tua Forsström, aktuell med diktsamlingen En kväll i oktober rodde jag ut på sjön. Hyvää iltaa, hyvät katsojat, ja oikein hyvää itsenäisyyspäivää. Tervetuloa juhlimaan 95-vuotiaasta Suomea. Ja Suomen Kuvalehden päätoimittaja Tapani Ruokanen. Ja sitten kansanedustaja lisää perussuomalaisten Juha Julma Väätäinen. Nykyisen lempinimenä kuulemma kuitenkin kulkee enemmän Julmis. Ja taiteilija Mauri Antero M.A. Numminen ja puoliso Helena Vapaa. Ja sinisessä puvussa kättelyvuoroa muutamin kunniamerkin odottaa SDP:n kansanedustaja Jyväskylästä Susanna Huovinen ja puolisonsa Timo Koivisto, Jyväskylän apulaiskaupunginjohtaja, ja heidän perässään Markus Mustajärvi, Vasenryhmän kansanedustaja, Vasemmistoliitosta eronnut eduskuntaryhmä. Ja tässä mustassa asussa Ulla Nord. Siinä Tua Forsström muuten hänen edellään. Ja tässä siis kättelee presidenttiä Ulla Nord Helsingin Diakonissa laitokselta. Kring 1800 gäster är inbjudna till festen och vi ska träffa några av dem under kvällens lopp. Författaren och Finlandiapristagaren Ulla-Lena Lundberg, hej och grattis! Tack så mycket! Vad betyder det här priset för dig? Om jag rätt tänker efter så är det nog alla varma och vänliga läsarreaktioner som har varit alldeles överväldigande. Och självklart är det ju en fantastisk sak att få ett sånt här pris. Jag hörde någonstans att du hade sagt att en konstnär måste vara något av en outsider och ha en viss integritet. Men samtidigt krävs det ju idag av konstnärer att de ska vara väldigt så här mediasexiga, om man kan säga så, skapa sig en mediepersonlighet. Hur tycker du att de här sakerna går ihop? Jag är personligen väldigt tacksam för att det här egentligen inte var något man diskuterade när jag var ung och medelålders författare. Och nu är det ju inte någonting som gäller mig längre, jag är den jag är. Men jag tycker nog att om det hade drabbat en som ung författare hade det varit väldigt stressande. En image är ingenting som man bygger upp så där bara. Och varje författarskap borde få utvecklas i egen takt och i tystnad och på krokvägar om det behövs. Du skriver både fakta och fiktion. Varför det? Jag har en väldigt agrar bakgrund och jag tror att det är så att om man inte använder artificiella gödningsmedel så behöver man ta gröda mellan varven. Och för mig har det alltid varit så att det har varit väldigt fruktbart att alternera mellan fakta och fiktion. Det är säkert så att när man gör research för en dokumentärbok så kommer man sen att använda materialet på ett annat sätt när man skriver fiktion. Alla talar förstås nu om is, men vilket är ditt följande projekt? Jag går förstås och funderar på en ny roman och så har jag också tankar på ett dokumentärprojekt om
hällkonsten i Australien som jag i så fall skulle skriva om som en liten pendang till min bok för 2 år sedan, Jägarens leende, som också var en dokumentärbok. Okej, tusen tack Ulla-Lena Lundberg och ha en trevlig fortsättning på kvällen. Jag skulle säga att det är mera energi och dynamik i den här festen. Det är en ny sorts flow på något sätt här på dansgolvet. Alldeles uppenbart vågar man också dansa ganska fritt. Traditionell pardans är inte mera ett måste. Lauri Kivinen. Nu här Johanna Oras, bildkonstnären, i farten med sin man Reijo Oras. Ganska härligt. Mikaela Nylander försvann just nu. Här på presidentens slott fortsätter musiken och dansen, men nu är det dags för oss referenter att tacka för oss och tystna. Tack också till Alexander Uggla som har jobbat med oss bakom kulisserna. Vi har haft en underbar trevlig kväll här uppe och vi hoppas att ni har trivats tillsammans med oss i den här sändningen. Var och hur festen ordnas nästa år, det återstår att se, men för ikväll, tack för oss.